Vi har en mordutredning som står still. Jag är beredd att hoppa in som åklagare. Du fick sparken. Jag kan hjälpa er, men då måste du stoppa min utvisning. Du har 5 dagar på dig. Tack så jobba. Det är något som inte stämmer. Det är ologiskt. Fan, du har rätt. Som ni ser så ändrar det här precis allt. Mördaren har klantat till det. Jag tror han har hjälpt henne. Den desperata asylsökande var då någon fucking Sherlock Holmes. Nu måste vi hålla oss till storyn. Vilken story? Att jag är smart och du är dum. Han har väldigt svårt att prata. Ja, mycket kan man säga. Men smart är han inte. En stackars kille som knappt kan knyta skorna. Vad fan gjorde du? Usch, bedrövligt. Du är så klok. Vad skulle vi göra utan dig? Fånga skurkar, det är du bra på. Oj!